God morgon allesammans, vi sitter just nu på Arlanda och sitter på loungen och väntar på att få boarda vårt plan till Albanien. Nu har vi landat här i Albanien, närmare bestämt Saranda. Vi har inga planer på vad vi ska göra, men jag tror att vi ska ta ett varv och se vad staden har att bjuda på. Alltså så fin, där är våran pool, där är havet, jag är inte där uppe, här är havet, och där är Saranda City. Och här någonstans tror jag att man kan ta båten över till Grekland, till Korfu. Och jag vet inte hur lång tid det tar, men man ska kunna göra det. Jag vet inte om det är lågsäsong eller att turister inte har hittat hit än, för att det är väldigt lugnt. Det känns som att man är utomlands, men man känner inte den här, så här turistiga känslan att det är för mycket turister och alla bara pratar svenska. Där ska vi äta. Vi älskar ju gyros och där säljer de tydligen massa goda gyros, massa köttgrejer. Oj, nu halkar jag. Världens finaste utsikt. Världens godaste mat och världens bästa kille. Banan har ju trappor överallt. Här är trappa nummer 1 som vi hittar på den här promenaden. Här är en annan trappa och där är nästa trappa. Vi är på stan och det blev lite shopping. Jag köpte en sån här badsarong eller baddress, vänta. Och så har man på sig, det ser ut som ett nattlinne, fast man har den med bikini. Så här blev den, så fin. Det här är precis utanför vår, eller det här tillhör vårt hotell. Jag har på mig min nya badklänning. Och där är någon som åker vattenskoter. Ser ju så himla kul ut. Vi ska också göra det i veckan. Jag trodde att jag hade filmat när Dennis hoppade i, men jag missade det. Så att nu har jag ingen sån här hoppvideo, så att nu kommer jag behöva hoppa i. Jag är inte den som gillar att hoppa i, men jag får göra det helt enkelt. Jag hade missat om filmen när du hoppade i. Nej. Den var inte på. Men jag ska hoppa i. Helt? Ja. Vänta, så kolla. Jag tar lite sats. Hej. Oh my god, jag måste vara läskig. Nu ska jag inte missa ditt hopp. Är du redo? Ja. Efter vår upptäcktsfärd så har vi bara varit här och planerat vad vi ska göra resten av veckan. Och nu har vi bytt om och så gå ut och käka middag. Efterlängtad skaldjur. Och han tog självklart kött. Bakat rummet och maten var jättegod. Och jag är jättetrött. Vi har haft en väldigt lång dag. Resan hit... Det var både liksom flyg och sen var det transfer med buss mellan från Grekland hit. Och jag behöver nog sova. Så jag tänker avsluta vloggen nu. Så att tack för att ni tittade. Så ses vi på torsdag. För då ska vi åka till ett ställe som heter Casamil. Som ska vara jättefint. Och då tänker jag vlogga igen. Så hej så länge.